Och så sen ska man in i damma det med lite florsocker. Så blir det lite vitt på taket. Men det har jag inte med. Så det får gå så. Sen ska vi spritsa ett hjärta så man kan lära sig hur man gör sånt. Så kan man hänga dem upp i fönster och sånt där vidare. Ja, jättefint. Ska vi se, skriver vi här God jul. Kan. Tar vi sopet här. Så, ja. Där vi skulle ha lite runt. Så. Man får ju ha alla färger också med. Så man kan lysa upp lite grann på pepparkakan. Man kommer lite färg på också. Ska vi göra en stryk? Det kan alla göra. Alla husmödrar här i Landskrona kan göra en sån här stryk. Ja. Det är ju hur enkelt som helst. Så kommer vi lite sån här kristyr. Det är florsocker och äggvita som rör ihop. Inget annat. Det är lite färg. Och då blir det hårt. Det blir hårt som cement när det får lov att torka. Jag tror att Ja. vårt inslag, det är nog färdigt nu så vi kan köra det.